Bara en liten stund till. Är klockan redan 11? Åh nej! Vi är försenade till första skoldagen! Oj. Byta om lite snabbt. Borsta tänderna hinner jag inte med. Vi måste ner och laga lite frukost till både Sara och Mia. Nej, de har väl inte vaknat än. Mia, upp med dig. Upp. Jag väcker nu. Såja. Du ska få sitta här inne i köket och äta en yoghurt. Var är Sara någonstans? Ja, det blir äppelsås, Mia. Här. Varsågod. Ja, bra. Okej, det kändes bättre. Då ska vi se. Sara, var är du? Åh, du är vaken redan. Men du ska ju byta om till skolkläder, Sara. Sara, sluta kolla på julblock nu. Jag vill inte gå till skolan. Men Sara, vi har pratat om det här. Det är klart du vill gå till skolan. Gå och byt om nu. Jag tror minst att sommarlovet har varit lite för långt. För varken Sara eller Mia som är speciellt sugna på att gå till skolan. Och vet ni, det är faktiskt första gången Mia får faktiskt gå till skolan som inte är liksom dagis. Det är så härligt. Ja, men Sara... Bra, byt om nu. Vi har inte någon tid att förlora. Titta, får jag se på dig? Får jag se? Men Sara, den är jättefin, den där skolkläderna. Så här är det, i vanliga skolor så har man ju faktiskt vanliga kläder. Men Sara går på en speciell skola. Och där ska man ha skolkläder, alltså typ speciella kläder när man går i skolan. Typ alla har det. Men det ser jättefint ut, Sara. Men nej. Nu kan jag inte stå här och titta på dig längre. Vi måste äta frukost. Skynda dig, Sara. Vi måste in och käka lite frukost. Det kan faktiskt vara så att om vi kommer så här sent så kanske inte tjejerna får gå i skolan. De kanske sparkar ut oss totalt från skolan. Vem vet? Vadå? Ska du... Sara, ska du äta bara morot? Lite mera mat tror jag att du behöver äta. Nu är jag mätt. Nej, det tror jag knappast. Men ja, vi har inte så mycket mer tid. Hur går det för dig då, Mia? Har du ätit upp den där så? Ja, men vad bra. Då drar vi till bilen. Skynda er nu. Skynda. Ja, det är en bra fin dag i alla fall idag. Och det är jag nöjd med. Så, Mia där. Sara, skynda dig. Skynda dig, Sara. Vi kan inte vänta. Tur där. Så. Är vi alla redo? Bra, då kör vi mot skolan. äntligen på väg. Vänta. Vad är det nu, Sara? Vad är det nu? Jag glömde ryggsäcken. Nej. Alltså, jag hade ju tänkt att jag skulle visa er våra morgonrutin när vi gör oss i ordning och åker till skolan. Och äter en fin, mysig frukost. Men nej. Okej, jag hämtar den. Sara, du kan sitta kvar. Hon tar alldeles för lång tid på sig. Var har vi den där ryggsäcken någonstans? Där. Låsa dörren behöver vi också göra. Så. Och så in med ryggsäcken. Så. Nu är vi äntligen på väg. Ja, som jag sa. Jag hade ju tänkt att det här skulle bli en mysig video. Där vi kunde typ chilla och visa våran skolmorgonrutin. Men... det blir inte alltid som man tänkt sig. Som vanligt. Vad är det, Sara? Kissa! Nej. Vi har inte hunnit gå på toaletten med Sara. Eller Mia menar jag. Förlåt, Sara. Jag vet att du kan hålla dig. Men det är Mia här då. Finns det någon toalett här i närheten? Okej, vi får stanna här så får jag se till att gå in med Mia här. Sara, stå där och vänta nu medan vi går på toaletten. Rör ingenting. Okej, toa var det? Toa. Så, nu kan vi äntligen ta oss till skolan. Vänta, bilen stod inte där när jag senast... Sara? Sara, vad gör du? Sara! Du får inte köra den där, du har inte körkort än! Åh nej! Den startar inte.
Nähä, vems fel tror du det var, Sara? Kom nu, vi får gå till skolan. Sara, vänta lite. Vi är inte så snabba som dig, vänta. Alltså, jag är helt slut. Sara, gå före du in till skolan så kommer vi. Sara är ju snabb som ett spjut, måste jag säga. Ja, tur i alla fall att hon i alla fall är inne i skolan. Då ska vi försöka lämna av Mia här då. Jag tror inte att vi ska gå in i huvudbyggnaden, utan det är någon byggnad här på sidan som vi ska till. Vi ska se, dagis brukar ju vara här ute i lekparken. Men vart är alla? Oh, nej, har vi missat dem? Har vi missat dem med picknicken och allting? Vi skulle ju skola in Mia idag. Vi får nog vänta på dem. En liten stund, då kanske är någonstans typ ute och vandrar i skogen, vem vet. Så ja, Mia, du kan ju bara leka omkring här i lekparken så länge. Ja, men perfekt! Det där är ju superbra, okej. Och Sara är inne och lär sig matte, engelska, allting. Jag vet ju att ni också har börjat skolan. Precis, vissa kanske inte riktigt har börjat än. Men det är många av er som har hunnit börja skolan den här veckan, tror jag faktiskt. Och vissa börjar nästa vecka. Och det är lite olika. Och jag vill bara peppa er. Det är vissa som tycker att det är mer roligt att gå i skolan, vissa tycker det är mindre roligt. Men det som jag tycker är roligt är faktiskt att man kan lära sig massa spännande saker i skolan. Så det vill jag i alla fall trycka på, att du lär dig massa bra saker och var nyfiken på alla ämnen som du lär i skolan. Nej, men vad fin den är, Mia! Jättefin! Prova att rulla de här rullskridskorna då. I det här laget känns det som att det är jag som är typ läraren, eller förskoleläraren. Vi får se här då. Kan du inte göra det? Du är för liten. Okej. Ja, jag har en bra idé. Vi kan gunga på den här gungan, det var jag. Så! Hur länge ska vi behöva vänta egentligen på att läraren ska komma? Vänta här nu, jag kanske måste ta upp mobilen och kolla. Var det rätt dag vi åkte till skolan eller inte? För det är väldigt dött här. Vänta, här kommer ju Sara också. Mamma, skolan börjar inte förrän imorgon. What? Är vi ändå tidiga? Åh, nej. Och så har vi stressat helt i onödan. Alltså, nej. Sara, sluta skratta. Det här är inte dugg roligt. Ja, vi lär gå hem. Men först innan vi går hem lär vi försöka laga den där bilen som är trasig. Vi ses i en annan video, kanske den här videon på sidan. Och glöm inte bort det, ni är fantastiska och fina precis som ni är. Stort hjärta till er. Hej då!